Hej och varmt välkomna till detta fredagsprogram. Han är journalisten och författaren som har slutat gräva i sitt inre och börjat skriva böcker om andra. I augusti så släpptes boken om den omstridde Östersunds fotbollsklubbs tidigare ordförande Daniel Kinberg. Så här såg den baken ut. Och Nu är det dags för en ny memoar. Lasse Berghagen som står på tur. Hur är det egentligen att skriva om offentliga personer när man själv är en? Välkommen hit. Tack så mycket. Är det skönt? Det är jätteskönt. Att gå ut istället för in. Ja, ja men verkligen. Mm. Det är ju, så är det ju. Men samtidigt så när man lyssnar på andra människor så hittar man ju även in till sig själv. Mm. Nya ingångar som man kanske inte hade hittat när man bara gräver liksom i sin egen ensamhet. Så att det Uh, yrkesmässigt och själsligt och på alla sätt för har det var som en stor frist att och, och få, och få lämna sig själv och skriva om andra människor. Mm, för att det du har gjort dig känd för var att du gjorde precis tvärtom under en lång period. Ja, det ja. Du vände ut och in på dig själv och eh, det var mörkt och det var liksom eh, svårt och det var både poesi och dina böcker. Mm. Jag vet att du sa någon gång att det, det var nästan fult att vara glad och le. Ja, nej, men Jag körde väl någon Lars Norén-devis om att jag var alldeles för intelligent för att bli lycklig och sånt trams. Någonstans tycker jag att konstnärer det finns ju en poäng i att sätta ord på det som är sorgligt och svårt. Och jag har skrivit mycket såna texter mm. och det tror jag fortfarande är, liksom, är viktigt att läsa. Och jag tror att det är en av konstens, och kulturens och litteraturens viktigaste uppgifter att sätta ord på svåra saker som gör att man kan känna sig mindre ensam. Och så där. Men jag kom till en punkt där min promenad inåt tog slut. Det var en återvändsgränd till slut. Liksom. Jag åkte bara runt och det blev samma historia, samma berättelse. Mm. Och då någonstans där så öppnades det en lucka i den återvändsgränden till att börja skriva. Det med Mats Magnussons självbiografi för ett antal år sedan, fotbollsspelande. Eh, och då upptäckte jag att det här vill jag göra. Liksom. Det mm. här är väldigt intressant och kul. Och då hittar du paralleller till dig själv också? Ja, men exakt. Det är precis det man ja. gör. Man mm. berättar ju en. Man bär ju med sig sitt, man har ju sitt språk till att börja mm. med som man använder men man har ju sina egna erfarenheter men man berättar en annan människas historia med sitt språk som man får använda det redskap man har fått eller jobbat sig till eller vad man ska säga men man gör det på ett annat sätt än att bara berätta sina egna kyrkogårdspromenader dygnet runt liksom. Du skrev började med den här boken som kom i slutet av sommaren Mitt liv inget försvarstal. Mm. och det här var ju från, upp från uppgång till fall kan man ju verkligen säga ja. i hans fall Donjusinberg och då tänker jag eh, det är ju en väldigt subjektiv berättelse från hans perspektiv. Eh, han är dömd nu i tingsrätten, överklagat till året och det kommer en dom förmodligen nästa år tror jag. Ja. Eh, Hade du några betänkligheter där eh, eftersom det är hans ord, en partsinlagan, när du skrev? Alltså betänkligheterna, ja men det är klart jag hade. Eh, men sen hade jag träffat honom i Studie Allsvenskan, en podd vi har en mm. på. Så jag hade ju träffat honom när han var i sin aktiva roll i Östersund. Eh, eh, sen så hände allt det där. Eh, men det, det som mina dubel så fall var om vilken typ av bok vi skulle, skulle göra. Och, eh, ett, ett önskemål från min sida var att den skulle heta Ingen Försvarsdag. för jag ville inte att vi skulle gå in att det skulle handla om rättegången eller det som var. Därför att det är en väldigt liten del av hans liv. Han har levt drygt 50 år, och har en historia att berätta. Jag, jag ville att det skulle vara en bok som handlar om från början och fram tills. Varför gick det som det gick? Mm. Och den historien hade jag inga att hjälpa honom att berätta. för. att den historien äger alla människor rätt att berätta. Han har ett till sitt liv. Sen är det också så när det gäller och hans gärning när det gäller Östersund. Han har ju flera yrken innan. Han har varit yrkesmilitär till exempel. Han har jobbat i fastighetsbörjarna och Om jag bara stoppar Alla hänger med. Alla är inte lika fotbollstokiga som du. Nej, äh, även om det är en ganska känd historia, eller väldigt känd blev den ju. Men vad skulle du säga när det gick som bäst och när det var en succé? Kan du beskriva vad han gjorde? Men Astrid alltså, kom ju från... Det är en väldigt, ganska nybildad klubb, inte speciellt gammal. Harvade runt på en dålig plan långt upp i norr med fjällen i en stad som var känd för sitt skidskytte och halvtaffliga OS-ansökningar i stort sett. Och bestämde sig för att här ska vi bygga en arena. Här ska vi starta ett riktigt bra fotbollslag. Och Sen gjorde han det, på, eller han, men de gjorde det, och han var en del av det, på ganska ja, men enkla premisser. Han började använda annan typ av träning också, mental träning. Han lät spelarna dansa Svansjön till exempel, måla tavlor, läsa dikter inför publik. Och han berättade någonstans att det största jublet var inte när de hade slått Arsenal borta eller gått vidare i Europa -ligan, utan det var när de hade överlevt att stå i trikår och dansa Svansjön. Och när jag såg det utifrån så tänkte jag, men det där är ju billiga poäng för att du vet, komma med i Rapport eller få vara med i DN Kultur. Liksom. Det fick han ju. Ja. ja, det fick han. Men som han berättade också där, i boken och till mig var att men vi gjorde det för att vinna fotbollsmatcher därför att vi utmanar oss själva i sånt vi inte var bra på. Då blev det lättare att sen gå ut och spela fotboll mot svåra lag och vinna och det var så han byggde, var med och byggde Östersund. Sen så är det möjligt också, vi får väl se i hovrätten men att det eh, det fanns andra sätt som man också byggde Östersund på. Men, Men det boken... måste man ändå ta med. Alltså vad, som, vad han är dömd för ja. i tingsrätten skulle beskriva. Säga bara kort var. Va? Ja, kort är svårt för det är en otroligt komplicerad ekonomisk härva. Men det handlar ju om att han då enligt tingsrätten ska ha... Grov ekonomisk brottslighet. Exakt, och det är han dömd för. Och det är ju fruktansvärt. Mm. Men boken handlar inte om det. Boken Nej. handlar om hans liv mm. fram till det. Mm. fram till att de knackar på och anhöll honom. Mm. Du, det där med sanning är ju intressant. Det skulle ju kunna vara så att han eh, hittade på saker och du skriver det. Mm. Hur, hur förhåller du dig till det, om det skulle vara så? Eller några andra du skriver böcker om? Ja, Dels gör man ju ett journalistiskt arbete, man researchar, fram. Man frågar folk, kollar. Och det man inte kan kolla... Så ställer man honom mot väggen och frågar om du skriver kanske en bok i ditt liv. Så får du vara klar över att du kanske inte ska ta ljuga i den boken, Daniel. Mm. För då är du, jag måste ju lita på att människor mm. berättar sin historia utifrån hur den har gått till. Liksom. Det är hans ord. Jag är ju redskapet, jag är, jag är den som skriver den, men det är fortfarande mm. hans bok. Liksom. Så att det, han har ju ändå tolkningsföreträde till vad han vill berätta för mig. Lite överraskande för många kanske var att du var så kär i Lasse Berghagen. Nej, men min fru älskar Lasse alltså Berghagen. Hon, alltså hon grät när jag fick jobbet att skriva mm. hans biografi. Hon, var helt, hon är uppväxt med mm. det. Jag har väl inte varit en fan på det sättet. Däremot så har jag ju lyssnat på en del av hans låtar. Jag läste en del av hans dikter, också den här som är med i psalmboken bland annat. Och var ganska mycket intresserad av här, Nils nilsferlinska ådra. Han har ju mm. en poetisk ådra som inte alltid kommer fram i den mediala rapporteringen kring blå kavaj och glada och allsång och, mm. och allt det. För då kanske han beskrivs som en glad, ja, jag ska inte säga ytlig för det blir man ju ofta betraktat som om man är glad. Ja, vilket också är märkligt. Men, mm. ja, ja, så är men så är det ju ofta. Utan du hittade någonting annat också. Men det finns ju ett djup hos honom, det finns ett vemo, det finns en, som jag sa, en förlinsk tråda alltså som jag börjat nysta i. lite. Mm. Han älskar Don Andersson, till exempel, vilket Jag jag gav två av mina två tunna diktsamlingar till honom innan jag hade fått jobbet. Så det här kanske du gillar. Och han tyckte väldigt mycket om det. Han har ett otroligt vackert språk. själv. Mm. Var... Vilken är din favorit av låtarna? Ja, nu är det alltså Mikael, nu är att din ju, fru älskade. Ja men nu har det ju varit. Vi har kopplingar med fotboll Djurgårdens ordförande bossan som Bossa Andersson är sportchef, sitter ju i det här huset också. Han älskar ju kväll i juni att skickar klipp på den så jag tror jag har hört kväll i juni i tusen versioner de sista två veckorna så just nu är det en kväll i juni. Mm. Vad är det du hittar i den som är för det är både ett nästan eh, folkloristiskt vemod. Ja och samtidigt är det också något ljust. Ja, men det är väl Man exakt. får ju ihop det. Liksom exakt. Ja, precis. Det är ju det du är inne på. Han får ju det, med både sött och salt liksom och ljus och mörker över fjärden. och sånt där. Han lyckas på några få meningar fånga väldigt... Vad ska säga, allmängiltiga, folkliga strömningar som man kan känna igen sig i, som väldigt miljoner människor i decennier och i över generationer har känt igen sig i. Liksom. Mm. Allt från Teddybjörnen Fredriksson som barn sjunger till salmer som sjungs på begravning och andra som sjungs vid kyrkor och bröllop. Han fångar... och Det är det som är en stora skalders grej egentligen. Det är att man fångar livet i dess olika delar. och Han har verkligen lyckats göra det. Och han kan göra det i en, i en låt. Alltså, i två verser. Liksom. Där är han ju helt fenomenal. För när man träffar Lasse Berghagen så är han en oerhört trevlig, sympatisk person. Eh, och du brukar ju vara en person som gillar att gräva i och även det mörka i människor. Jag tror inte man behöver gräva så mycket från och fram till det mörka. Det handlar med om förtroende. Att man, man knackar på rätt dörr och så öppnas den. Mm. Och så sätter man sig... Och för det så... finns ju i alla människor. Exakt. Och så faller ett mörker och den dörren och så upptäcker man att man är rätt lika även där. Liksom. Måste det finnas för att... Det ska bli betraktat som god litteratur, en bra bok, en bra... Tror du? Jag tror att om man ska... Ja, på ett sätt så tror jag det. Och sen så tror jag det blir intressantare, både för honom själv... för Det är också en grej som man har varit med om när man gör de här att man utsätter de här människorna för en enorm resa. Mm. De sätts ju verkligen i samklang med sig själva, hur de var. Berghagen har över ett halvt sekel mm. artisteri bakom sig. så vi ska gå igenom allt det där Han hamnar ju också på platser som inte han har besökt på länge. Och ska man liksom utsätta dem för det, så att säga, då måste man också ha en ambition av att berätta innan att det kan komma att bli jobbigt. men Man måste ta dem till en plats där de kanske gråter ibland, där de känner hemkänslor ibland, eller sorg eller vad det nu är. Så att då, då det är ett stort jag... ansvar. Ja, det är ett enormt ansvar. Mm. Men, ja, men Vad sa han? Då, när du, var det du som frågade honom? Ja, vi har haft kontakt innan. När jag var På Expressen skickade han en del mejl om texter han gillade, just med att han uppskattar mitt språk och så. Men eh, när det var det här så skrev jag till honom att eh, men, om du någon gång funderar på att skriva din självbiografi kan du ju ringa. Mail, mm. och, och då eh, eh, visade det sig att eh, han satt ju med Olof Furlander som är gift med hans eh, eh, dotter, eller med sambo, eh, hans dotter. Vi ett tillfälle på en restaurang i Stockholm och sa: Vi pratade om självbiografin som han skulle skriva. Det hade varit tal om att han skulle göra den. Och då sa han: Olof, som jag känner att Lasse berättade nu att eh, du har skickat ett mejl till honom. Kom ner hit på restaurangen så får vi prata. Mm. Så mm. börjar vi träffas. Sen gav jag mina böcker till honom. Sen hörde han av sig: Vi kör. Mm. Det är stort. Du är många som har följt dig och undrar hur du mår idag. Tror ja nej, nej, du, Tack så mycket för Är du bra? Mm. Och du har varit här med Mikaela som också har berättat om två Som sig själv. som är en väldigt skör person som har gjort en resa. Verkligen. Mm. Eh, och, och ni eh, är fortfarande ett par som har hittat ert sätt att leva. Ja, verkligen, vi är gifta men vi bor inte ihop. Nej. Eh, ja, vi har hittat vårt sätt att leva. Mm. Och Det fungerar halsbrytande. Vi har, gått ett, vi har varit ihop i fem år nu. Mm. Det är fantastiskt, det blir bara bättre du, eh, Jag hade eh, igår, eh, Det är en ny podd som har släppts om bröderna Flink. Torsten mm. och Rickard Flink. Och Det är ju Sigge Eklund som har gjort det. där. Mm. Eh, det är ju något speciellt med brödraskap eller syskonskap. Det här är ju både ju att stå rygg mot rygg och samtidigt hela tiden trampa i varandras sår. Mm. Hur är relationen med din? Peter nej, jag tycker att den är mycket bättre än vad den har varit sen de inte vi på daglig basis. Sådär. men vi, för det vi, fanns ju en tid när ja, ni men det är i tio liksom. ja. de flesta av det, här, det fanns en tid när du är, ligger långt bak liksom. mm. eh. men jag tycker det är sant hur man hittar fram till försoning. för det har ju de uppenbarligen inte gjort nej nej, nej. men det har vi gjort mm. jag tror att, och det handlar det får man gå till sig själv. det handlar liksom om att, att förlåta är liksom, någonting som du måste komma fram till själv, och det är inte alltid att... Eh, be detsamma. den andra om förlåtelse eller be om Nej. Nej, man får nog be om förlåtelse själv. Man kan inte gå och vänta på att någon annan ska göra det. Mm. Liksom. Du får gå till dig själv och sen så får man liksom. Sen är ju det där liksom, med att blod är tjockare än vatten och jag vet att när det är krisar eller när det händer saker så, så känner jag att jag alltid kan ringa honom och jag hoppas att han känner att han alltid kan ringa mig. Sen så har vi liksom parallella världar just nu, men han finns alltid där. Så det är så jag känner Så det. händer det någonting så vet du att han alltid kommer finnas ja, där. Är jag. det rygg mot rygg? Ja, för mig är det det. Mm. Och för oss är det det. Framförallt man jämför med ett tillbaka. sen tillbaks. Liksom. Mm. Sen att vi inte går runt i skinnjacka med våra efternamn i Tippex och dricker sprit alla dagarna som vi gjorde för 30 år sedan i Göteborg. Det är ju alla bara lyckliga över. Liksom. Nej, för det finns ju likheter i era olika och där missbruket har också legat emellan ja. er. Men eh, vi, vi lever ju båda liksom, nyktra, medelklass, städade, ordnade liv eh, och så. så. Men jag tror, känslan som jag har i alla fall, att skulle vi behöva varandra så finns vi där. Liksom. Mm. Den, den, det vet jag av ganska nu erfarenhet för inte så länge. Sedan. Du var ju under den tid när du väldigt öppet berättade om missbruk och det du var inne, väldigt orolig för att ett liv i nykterhet skulle bli tråkigt. Ja, men det är ju alla Det är ju fantastiskt att ett liv i nykterhet är ju liksom ett liv. Ett liv. Vad, vad är det du har hittat? Kärlek, Mikaela, trygghet, vara en bra pappa till mina barn. Eh, nykter, alltid, kan köra jämt, fotbollsträningar, ordna, arbeta. Och kickarna, då? Ar ja, arbeta. Man skriver mycket, man Skriva. får de här jobben jag får. Mm. Eh, vi skojar lite innan här om att man inte är med i liksom smeten så mycket längre. och Men fan, jag är ju lyckligare nu ändå. Liksom. Mm. Fast det var det jag trodde jag skulle bli lycklig av så hamnade jag där. Och det var inte det jag blev lycklig av. Nu hittar jag andra saker. Det får jag kickarna. Alltså ett, ett liv utan nykterhet inget liv alls. det vet jag ju liksom om. Sen är det ju någonting som jag alltid bär med men Jag tänker inte sitta här och slå mig för några liksom, och känna att jag har varit nykter så, så länge. Jag kommer alltid vara det. Utan man tar en dag i taget. Som alla människor lever mm. sina liv. För det finns ju någon sånt här i dig antagligen som det finns som du kommer att bära med dig. Jaja. Det är bekräftelsebehov och kiksökande. Ja, fast det bekräftelsebehovet har, det, det kan man slipa bort. Det har du gjort. Du kan kämpa bort. Jag tycker det delvis, inte Vad har du gjort det då? Du slutar, du, till exempel det med opinionsbildande grejer. Mm. Då satt man ju lyssnande på p eller du ett studio ett mm. eller kollade på TV4 i etnanstads blir man arg och så gick man ju på Twitter för man tänkte att de som är på Twitter vill läsa vad Marx Biro tycker om något han är arg på. Då börjar man med att det skiter de fullständigt i med all rätt. Det är inte intressant. Så då slutar du skriva på Twitter efter ett tag när du lyssnade på du vet, grejer. Sen så kommer du på att du behöver inte ens lyssna på vad som händer. Jag bryr mig inte vad som händer. Och då, det blir som liksom här... ett lugn. Ja, du verkar ut giftet kroppen. Du börjar med att du behöver inte reagera på det du hör och till slut är du inte intresserad av att höra det som händer ens. Mm. Därför att det finns andra saker som är viktigare. Du går för Roma, vilka laguppställningar har Mjällby i den här matchen? Vad säger Djurgårdens sportchef om det och det? Det är mycket roligare och intressantare och det är det jag gör och det jag producerar. Allt det här med att tycka och tänka och lägga upp sociala medier och folk är arga på varandra och skriker saker åt varandra och vad som händer. Det, det är liksom inte min värld. Det är en viktig värld. Och det är många som gör det bra. Jag har varit där jag var där alldeles för länge. Jag vill aldrig tillbaka dit. Mm. Är det skönt att bli äldre? Det är okej okay tills man ser sig i spegeln och man ser ut som sin pappa. Det är inget fel på min pappa. Han är bra. Liksom. Men han är ju lik Lasse Brandeby, liksom. Så jag ser ju vart han är i Barka. Det kan jag tycka är lite så här att man, blir, man trodde man skulle bli tostum, men man ser ut som Kurt om man blir äldre, liksom. Men annars tycker jag det är... 8 av 10 om vi ska ha en tio skala på mm. BLC. åtta grejer är bra, två grejer är lite trötta. Liksom. Så här blodtrycket och glasögon. Man måste ha glasögon när man läser. När man ska se på avstånd kan man inte ha glasögon. Så man håller på så här som en GB du är på kvällarna. Mm. Det, är roligt. det kunde varit värre. Det, kunde varit mycket värre. Du, eh, det är också intressant alltid att och, och tänka på hur olika människor förhåller sig till den tid vi lever i. Pandemin. Vad har det inneburit för dig? Eh, hur har det påverkat dig? Eh, eh, framförallt... Hålla avstånd och... Men jag tror att jag har en empatiökning för äldre människor, framförallt. Jag märker ju med Lasse, man jobbar med, som är orolig. Mina föräldrar som är i den åldern, äldre, pappa är över 80. De är ju på upp uppriktigt rädda liksom, för att ta hissen. För tänk om någon har varit där och tryckt så kan man få mm. det och sen kan man ju dö. Liksom. Mm. Och hur det slår så olika på människor. Det blir jättesjuka och dör, en del blir inte. Mm. Det, det, det är, men det, det är en sorts daglig skugga som faller in liksom, som finns mm. med hela tiden. Hur träffar du Lasse Nej, men jag är ju, Vi träffas ju i hans våning liksom. men vi sitter ju på säkert avstånd mm. och jag sköter ju liksom med spritarenderna dygnet runt så att mm. det är så man får göra. Ja, det är någonting som kommer fortsätta så det behöver vänja sig. Ja, jag tror det också. Du, eh, välkommen tillbaka ja, när Lasse Berghagens ligger på bordet ja, här. Nästa höst. Tillsammans med honom förhoppningsvis. Det hoppas vi. Mm. Tack Marcus. Tack själv.